Hej på er kära vänner, Joel här. Ja. Som jag sa i förra videon, där jag sa att jag skulle nominera er botaniska. Tyvärr blir det inte så. Jag åker istället till Slottsskogen och kollar Azalea-blommorna. Det är Azalea-dalen i Slottsskogen. Ja. Jag åker till Slottsskogen och tar en promenad där. Ja. Bara så att ni vet. Så nu är jag på färjan här. Ska jag snart. Mm. Ja, så ni får ju bra kära vänner. Nu åker färjan.